Mercedes-Benz Museum. Jag försökte få till det där lite på tyska med lite Z-schwang på uttalet. Vi har ju varit på Porsches museum, storartat, storslaget, skitbra och arkitektritad byggnad. Mercedes gör samma sak, Mercedes hör också hemma här i Stuttgart. Nu ska vi gå in och se vad de har att visa. Då är vi inne på Mercedes-museet. Det här är ju en mastodont får man säga. En ny romantisk, jag kallar ett betongpalats för nyromantiskt. Det var väl både fel och tokigt, men det är imponerande. Det här är första rummet och här ser ni ett gäng av, där uppe ser ni några Mercedes silverpilar och så. Det där är den här mittmotormärsan som bara gjordes några få exemplar. Den har ni sett om ni har tittat på Biltoki från Peterson Automotive Museum i Los Angeles. Men jag tänkte vi tuggar oss igenom det här. Det lät negativt. Det här verkar skithäftigt. Men det är väldigt stort. Vi kollar vad vi hittar. Det tog en stund att ta sig in faktiskt. För det är så här, det är ju Mercedes. Det är ordning och reda. Jag vågar till och med säga att det är lite tyskt i det här. Här får man 17 inte gå hur man vill. Utan här tar man hissen till översta våningen. Och sen följer man den snitslade banan. Vi börjar den snitslade banan här med den första bilen som någonsin tillverkats. Fin. Och sen fortsätter det väl så, tänker jag, med tidiga saker. Ångbilar, båtmotorer har de tydligen gjort också. Alltså, jag vill inte raljera för mycket. Även om det är lätt att hänfalla till det när man blir lite irriterad över att man inte får gå runt i museet som man vill. Det är inte riktigt den här historiska biten som jag är ute efter. Så att jag låter er titta här på motordrivna hästvagnar som man väl kan säga att det här är. Det är trevligt historiskt och förvisso ni biltokar som gillar den lite mer äldre motorhistorien som väl nu är snart 150 år gammal. Ja men då är det här fint. Men jag söker mig nog vidare framåt faktiskt för att hitta det som jag är lite mer intresserad av. Jag återkommer. Ja hörni, vi ångar neråt. Där uppe var de här ångdrivna hästvagnarna. Och sen har vi kommit in i det som lite mer bilar. Mycket text och stillbilder och mojänger i glasmontrar. Snyggt gjort och designat. Men det är också en och annan bil. Nu är vi inne på tidigt 1900-tal. Fortfarande väldigt stiliga bilar. Och här vill vi ju såklart se hela Mercedes historia. Det kan vi väl vara med på. Men ändå inte riktigt det som får min Mercedes V8 att ticka. Så vi fortsätter neråt. Ja men titta här. Vi får se på utsikten. Över lite fotbollsplaner och en motorväg. Och här har vi, kommit nu har jag lite bråttom. Här hänger en flygmaskin. Jag vet inte vad det är för någonting. Men här så. Nu, titta. Fortfarande stillbilder i montrar efter väggarna. Och här hänger de gjorde flygplansmotorer. Och här, det var kul, den här motorn rev zeppelinarna. Och det här är flygmotorer. Det här är snygga maskiner. Nu ser ni, nu börjar det hända grejer här. Stora motorer, det gillar vi. Det här är, den här satt alltså i, det är väl Henkel va? En V12-motor som satt i flygmaskinerna under andra världskriget. Och här har vi Mercedes flygmotor DB601. Den satt i Messerschmitt 109 BF, vad heter den? Motorn som drev flygplanen som gjorde det lite tufft för Spitfires. Ja, det här är lite bilder på andra världskriget och de gjorde motorer då också. Men nu kommer vi in på det som jag ändå tänker är, här börjar på något sätt Mercedes historien för mig. 30-tal, så före krig. Här har vi en Mercedes 10-40 Sportschweissitzer, en Sport 2-sitsare. Och här typ S-Torenwagen från 1928. Det här är ju ändå maffigt va. Och sen här runt hörnet, det här ser lite kompressor-märsor ut va, tror jag.
ja, det är en SSK. Det är väldigt tjusigt. Men nu är det ändå 500, ja, 500K kompressormärsan från 1936. Sen kommer 540K också, men det här är maffigt alltså. Samma sak här, det finns för fler kopior än det någonsin tillverkades originalbilar, men ja. Och sen några stora maffiga 30-talsbilar. De var ju någonting på spåret här får man ändå säga. Så jag tänker att vi lullar vidare här. Från 500K så går vi in i lastbilsgalleriet. Eller ska vi strunta i det kanske? Vi tar en kik i alla fall tycker jag. Ja men det är ju lite kul. Om inte annat för att det är en Mercedes-transport där borta med, som är fullastad med 80-talsmärsor. Det tycker jag vi hittar på. En 280 kupé. Och där uppe är väl en 560 SEL. Och sen en vanlig 280. Och en 560 SEC, eller 6 som vi kallar dem när jag var liten. Jag kallar dem fortfarande för det. Det är lite fina klassiska bilar. Men det här är väl ändå snyggt då. En sån här skulle jag kunna tänka mig att transportera runt muskelmärsan på. Om det nu vore så att jag transporterar runt muskelmärsan. Den körs ju vet jag. Men kolla på den här. 300 SLR på flaket. Den går fasen inte av för facken här. Den går inte av för hacken. Inte facken, nu blev det ju himla tokigt här. Vi ska leta oss tillbaks från lastbilar till sportbilar. Vi kommer snart tillbaka. Ja, nu är vi tillbaka på spåret. Jag får säga Bullmärsan, den minstingen 180. Det här är en del av vad som kallas för post-war miracle i Mercedes-världen. Alltså att industriproduktionen tar fart och efterfrågan lika så. Och designen flyttar från förkrigsbilar med utanpåliggande skärmar till, ja, det här är pontonmärsan, men alltså integrerade karosser. Alltså skitsnygg. Den här fanns väl också som 219, 220 och 300 va? Det är ju inte bullmärsa längre, men alltså det är mäktiga bilar. Och det började gå bra. Och så var det fyrcylindrigt och sexcylindrigt. Det här är en 300S cabriolet. De är ganska ovanliga. Jag har inte sett så många av dem. Väldigt snygg är den i alla fall. Och sen då, ja, det här måste väl vara, det blir lätt lite tjatigt att prata om de mest ikoniska bilmodellerna, men Måsving i Märsan 300S är ju absolut där. Den är vacker. Den är unikt designad. Den ser ut som ingenting annat. Och den var enormt framgångsrik i tävlingsutförande, såklart. Ni vet ju allt det där. Och som cab är den möjligen, ja, vad säger ni? Jo, snyggare. Jag gillar cabbar. Och sen då SLR, tävlingsversion. Alltså det här är ju fantastiskt grymt. Den här fronten skulle man vilja pussa på varje morgon när man vaknar. Men det kommer väl inte att hända. Men den är trevlig att titta på ändå. Vi fortsätter genom Mercedes historia. Ja hörni, nu har jag faktiskt raljerat lite med de här glasboxarna med stillbilder och text sådär. Det är ju väldigt musealt får man säga. Men här ser man, de ritar historien Mercedes från det att företaget grundades och framåt. Det här är ju ändå lite coolt att få perspektiv. Kennedy, Cassius Clay, säkerhetsutvecklingen av bilar, Beatles i Europa, studentrevolterna 68 och Pragvåren. Alltså, ja, jag ger mig. Det är väl intressant då. Men jag var ju sugen på att få se blanka, lackade, kromade, härliga bilar. Snarare än en massa glasmontrar. Men jag tuggar i med det. Ta er tid och kolla montrarna också. Och sen kan ni gå på det här. För nu är vi inne på 60-talet. Och det är här någonstans min Mercedes-historia börjar. Vi hade en sån här någonstans i släkten. Jag hade bara sett den på bild. Fenmärsan. Det här är en 220S från 1964. Jag har haft 4 eller 5 stycken såna här. Tre
av dem var ganska risiga. En var jättefin och den sålde jag till en tysk. Det ångrar jag fortfarande. Underbar bil, fantastisk, funkar fortfarande i modernt vägtempo. Och det här då? Det här är en 230 SL. Fanns också som 250 SL och 280 SL. Också kallad Pagoda. Jag tycker fortfarande att det är ett obegripligt smeknamn. Det är alltså för att taket, hardtoppen var så hög så att de tyckte att det såg ut som en pagoda, alltså ett tempel. Jag vet inte, jag tycker inte den är för hög. Det här är faktiskt en av de snyggaste bilar jag vet. Jag älskar den här bilen. Väldigt snygg. Sen kan vi hoppa vidare. Och då, nu är vi inne på 70-80-tal. Här har vi liksom den lillmärsan. 190E. Det är en jäkla bra byggd bil. Fortfarande, jag har aldrig haft någon. Jag har heller inte haft, det här är då en 300 ST. Men det här är ju 70-talsversionen som kom efter W108-109. Så den nya fläskmärsan. Den här fanns ju som 6,9 liters version. Och den gick undan så det stod härliga till där. Det är snyggt, det här är modern. Sen så är det ett par specialversioner. Det här vet jag inte alls vad det är. ESF22. Experimentsäkerhetsbil. Liknar lite fronterna som Volvo hade på 240 och sådär. Och det här då? Messwagen. Ja, det är en mätbil som är gjord. Och ni ser här, det hänger trådar fram till fenmarschan där. Och det är för att då ta en massa stats. Men jäklar vilken snygg kombi, va? Den skulle man ha som produktionsbil. Ah, härligt. Nu känner jag mig lite glad igen efter alla glasmontrar.